Vill du prata pengar? Det blir inget långt samtal. Med vår fasta avgiftsmodell skippar vi det finstilta och alla dolda detaljer. Inga oklarheter. Få tillgång till allt innehåll för alla inom din organisation. Du kanske tänker, varför? Vi anser att det är vårt ansvar att röja undan alla hinder på vägen för att skapa en givande studiekultur. Och som extra motivation blir det billigare ju mer dina kollegor lär sig. Så, när börjar vi?